veckan gick jag här till Cup. Den 16:e versionen. Ett gäng med ledare som ideellt har jobbat helg efter helg efter helg på regionlägren. Och att se dem samlade så här tycker jag är helt fantastiskt. Och det var redan bättre att applådera. Jag skulle vilja ha en minut kvar. Ska vi dela ut pris till 2 duktiga spelare från Mikael Cup. Och var vi från Östra, Klara Aulander, som gick tillsammans med Elias Gustafsson från Stockholm Nord. Imponerande. Alla rätt och ett fel på antal landskamper. Och Tommy räcker över 2 jättefina landslagsryggsäckar från Kungliga Svenska Basketbollförbundets samarbetspartner och sponsorer Spalding. Ni kan gå. Ja, bra. Ge dem en stor applåd. Vi gratulerar Region Norra, Maja Magnusson, 26 poäng. Grattis. Klassisk sportfråga, hur kändes det? Det känns bra. Ja. Jakob Månsson från Södra. Ge han en applåd. Grattis till Södra, genomfört en väldigt bra turnering. Sen hade vi sista dagen idag, så hade vi en direkt avgörande match på killsidan. Det var ett väldigt bra och välspelad basketmatch. Där denna gång Södra fick ge sig och Stockholm Nord står som segrare. Genom en stor applåd. Ledarna vara ledare och att ni är föräldrar och så. Men vi ska ändå trycka in ett stort tack spelare, era mammor och papper, för det hjälpen ni har fått för att kunna vara med om det här. Offentliggöra vem som har fått Micke Herkel-stipendiet. Det står en del om Mickes gärning i det här programbladet. De som är i min ålder tror jag allihop kan hålla med mig om att vi hade aldrig hållit på med basket på det sättet som vi gör om inte Mickis idogliga arbete på 70, 80 och början på 90-talet. Han var alltid den som var lärare på steg 3 och steg 4 utbildningar och så vidare. Den som tog fram
många, många nya idéer om hur vi skulle gå vidare. Trots att han var en kille som kom från en annan kultur. Men snabbt som ögat kunde han anpassa sig till Sverige och vara en stor budbärare. Det tycker jag var en extremt bra insats och egenskapet av Micke att kunna vara en sån motor, en sån person som betyder så mycket trots att man inte kan kulturen från början. Micke Herkes-stipendiet tilldelas den spelare som uppvisat mycket goda egenskaper inom basketsportens olika sfärer. Och dessutom förknippar detta basketbollkunnande med en god träningsinställning samt att som person visat en mycket, mycket stor social begåvning gentemot medspelare, tränare och andra ledare och lägeransvariga. Spelaren har dessutom visat stor respekt för basketbollens natur och kommer med all säkerhet fortsätta verka som en god ambassadör för svensk basketboll ur ett regionalt, nationellt och internationellt perspektiv. Svenska Basketbollförbundet och familjen Herkel tilldelar detta stipendium för att på så sätt kunna stimulera till en fortsatt utveckling. Matilda Ek, Petro. Viktor Stepanovski, Helsingborg.